Jag kan berätta lite om nästa vecka. Om det är någon mer som vi väntar på. Då är ju tanken att vi ska flyga lågt med grupp och rota. Vi gjorde det vid något tillfälle för 1,5 år sedan eller något år sedan. Och färdplanen är inte riktigt klar än. Och sen där har vi anledningen att vi ska flyga upp en. Spaningsgruppen ska flyga upp sina kärre för de har också en uppgift här nästa vecka. Och alla kommer utgå från Maikop. Så där hoppas vi att det ska bli kul. Då kommer vi flyga lågt hela vägen. På hela spänn. Jag kan passa på att nämna att nästa månad, den 23 maj, är det tanken att vi ska flyga Storviggen. Jag kommer lägga ut en anmälningslista snart. Så man kan boka in sig där. Och vi ser hur många som är intresserade av det. För man behöver ju vara typ 24 stycken för att det ska bli något vettigt av det. Mm. Som folk är intresserade av flygan, Storviggen formation innan sommaren. Mm. Yeah. Så där ska jag börja, tycker ni? Ja, det är bara baron vi saknar om jag har lyckats pricka av rätt. Okej, okay. Ska se om, kanske om man är grön på. Men du får väl smyga igång lite annars. Han kommer väl. Ja. Så. Ja, då så ska vi se här då. Vi tänker på att det förekommer streaming. Det här är vår översiktsbild idag. Färdplanerna ligger delvis på varandra förutom att divisionerna kommer tillslanda på tre olika baser. Men alla kommer att starta från 9014 Kutaisi. I den ordningen att grupperna blir klar så är det bara att anmäla taxi. Och jag har skrivit här att jag har programmerat med 99 nummer på de ställena där vi ska tills mellan landar. Men det är ju valfritt om man vill köra 90 nummer. Men som kärrorna står nu så är det LS på 9014 och L1 är Maikop då. Utom på gul division. Ni måste hitta så att det står LS. Ni får nog lägga in 9014 på LS för de står på södra plattan. Med take off from ground. Så i akt på det så att ni har startbasen när ni har laddat staven. Annars får ni lägga in den manuellt. Jag hör ingenting längre. Va? Vad sa du? Ola? Jaha. Jag går igenom. Vi förbandsflyger gruppvis i mörker med övning på tillslandning i dimma. Vi startar från 9014, flyger till 9005 Maikop. Divisionerna kommer att mellanlanda med tills på olika baser. Det blir två gruppstarter och två tillslandningar för grupperna. S37-gruppen, svart division, första grupp idag. Ni kommer att ombasera fyra stycken S37-er som ska ingå i vecka 17 på Maikop. Och även S37-förarna tränar tills och ni flyger efter gul division. Grupp och formering då, det är det vanliga. Gruppchef led, 1 och 5 är gruppchef och leder gruppen och 3 och 7 är rotorchef. Ställföreträdande gruppchef, beredd leda gruppen om haveri eller tekniska problem uppstår. Och om någon havererar, ta en ny kärra och direkt från Kutaisi och försöka att flyga upp och samla med gruppen. Eller enskilt så att ni får flygtid. Vi flyger formerat flank vänster eller flank höger. Och 10-20 meter mellan flygplan. Fart, hållning och taktiska procedurer. Det är ju gruppstart, zon 2 eller zon 3. Startintervall, max 2 sekunder mellan grupperna. Gärna upp 100% samtidigt i flyggruppen. Och så håller ni kvar på bromsarna och startar med 2 sekunder sekvens.
Farten är Mach 0,55, cirka 650 km hela vägen, och flyghöjden varierar mellan 500 meter och 2500 meter. Tills gruppchefen då tar ut avstånden i gruppen i god tid, och kom ihåg att tända banljus via radiomenyn. Stjärnknappen ATC och knappa FN för ATC, och välja aktuell bas. Och därefter så manövrerar man ju enskilt mot LB för angiven bana. Efter landning så samlar vi gruppen på taxivägen. Det gäller för gruppchefen att stilla att ni får med i gruppen där. Och gör även en bedömning om ni vill ta bränsle där. Sen taxi till aktuell bana för ny gruppstart. Och så fortsätter ni enligt färdplan med kurs mot B3. Ska vi se. Det är egen uppsikt som gäller på Sukhumi, Gudauta och Sochi. Kommunikation då är som vanligt också. Sträva efter mutad mic i Discord. Och så använder vi Discord. Eller mutad mic i Discord. Ja. Och så använder vi Discord-kanalen vid tekniska problem eller behov. Sändning mellan division, grupp, flygförare, så anger vi taktisk divisionsfärg och divisionsnummer. Till exempel röd 1 från blå 7. Vid flygplats, så avstånd 40 km, så anger vi flottiljens namn och felnummer. Om det är en grupp så anger vi även antal flygplan, till exempel Victor 11 med 4. Tills flygförare anmäler sin position vid LB. Till exempel Victor 11 på LB för bana 12. Och flygförare anmäler även tills när den är låst. Till exempel Victor 11 etablerat på tills för bana 12. Landningsklar, avstånd 15. Och det här är då för att vi ska veta ungefär var alla är någonstans. Så. Och här är ett schema, lite grann hur det kan se ut. Så även här om man får pådrag, om man behöver gå om till exempel, så stiger man till 1000 meter i banans förlängning, högersväng, och går tillbaka ut mot LB. Man rapporterar ju även då såklart att man gör pådrag, så att alla vet vad som händer runt flygplatsen. Ska se här om det är någonting här. Vi kontrollerar. Det blir alltså två basväljare byten också för grupperna idag. Och det är ju det är ju för mellanlandningen och sen för destinationsbasen då, Mike-op. Ja, i övrigt så är det ju kanal 1 som vanligt. Har glömt någonting här. Ja. Just det. Någon fråga där? Just färdplanen, alltså B2 ligger på mellanlandningen där. Så att man får switcha till L1 eller vad ni, om ni nu har lagt in L1 då, 9009 eller vad ni har lagt in där som är eran bas för mellanlandning. Så den får ni switcha manuellt då. Men det är kanske 50-60 km från. Så avviker man från färdplanen ut mot landningsbrytpunkten istället. Och sen så tills landningen är klar och man har samlat sin grupp och gör en ny gruppstart, så startar man i stigande vänstersväng mot B3. Gruppen. Vi ska gå igenom lite med höjderna sen. För att vi kommer starta inåt land och samma bana som vi landar, och det är ju berg och lite terräng där. Så det är viktigt att man håller den, att man stiger till den höjden som är angivet. Allting står såklart i flygplanets förarkort. Det är där vi går på när det gäller QVFE och allting. Så här ser det ut för röd. Ni har ju alltså tills på Sochi. De mellanlandning där. Jag har markerat ut hur LB:na ser ut i ert radarskop. Så ser det ut som den nedre bilden där. Och uppe vid Mike-op så är det ju då, där kommer vi tillsa på bana 22.
Så det blir vänster upp mot Elbet och sen höger in. Men där har vi nu, vi har någon lite ledning på kanal 1 och på 9014 och kanal 1 och Majkopp. Trevligt. Men här ser ni också höjderna där då efter Tilsan där, så när ni startar på Sortse så är det stigande vänster sväng upp till 1100 meter. Så håll höjderna. Jag missar nog säkert väder. Det är dimma då under 500 meter idag. Och bastropparna har även ställt ut bilar för att lysa på märket på aktuell bana. För att om när vi ropar upp banan så händer det att det buggar så vi inte får banljus. Så det är en säkerhetsåtgärd. Jag kan visa den bilden igen sen när det ser ut. Gul, ni ska se blå här, ja. Ni har ju Gudauta då. Ni tillsa på bana 33 och det står i ert förarkort precis som det står här. Det som är i planet då. Just det, och ni stiger också 1100. Och gul, vi tillsar på bana 12 på Sukumi. Vi kommer att flyga en lite innanför, så vi kommer få stiga lite högre där till 2500. När vi startar igen från Sukumi. Och vi, då får man ju switcha manuellt då till B3, så alla tänker på det. Inga konstigheter. Och här har vi då spaningsgruppen. Vi kommer att tillsa på Sukumi också. Grön reserv, vi har ingen i grön division och svart 5 är också tills, grön är tills på Sochi och svart andra grupp är tills på Gudauta, det blå är. Men de är tomma vad jag vet, så nu ska vi se. Så här ser det ut på märket. På samtliga banor, Sukumi, Gudauta, Sochi och Majkop. Någon fråga? Ska vi se. En sån där hantering och CK, se till att ni alltid startar på LS. Även efter den tillslandningen, då får man så programmera om så ni har rätt startbas. Absolut, det jag glömde jag skriva. Slippa få nabbdatafel och ni får inte rätt indikering heller i start. Vänta. Så kommer jag även ihåg att lägga in rätt bana då på L-mål eller banagräns då, så att ni får rätt tills. Och sen glöm inte att ändra att det är LS. Ja. Observera att Mike ligger på 180 meter. Så det... Precis, QB Fena stämmer ju inte på förarkortet här. Tror jag inte. Utan det är förarkortet i planet som gäller. Avbröt jag dig Elias där eller? Nej. Bara så det inte blir någon krasch i terräng om man flyger på lågan. Men de ska hålla 600 meter från Hista och sen gå, vi kommer ju landa från öster då. Ja. Bana 22. Jag tror vi går fritt från bergen i inflygning där. Ja. Elias, har du någon fråga? Eller är klockan rent? Inga frågor. Ja, då ska vi se hur användningslistan ser ut då. Så här då. Har baron kommit? Nej. Alla är inskrivna som är med där.
Då är det väl bara att köra då. En sak bara, har vi någon tidhållning? Har vi någon separation? Eller? Nej, utan du taxar ut med din grupp när gruppen är klar. Ja. Och sen, det kommer vara max 8, och 9 kommer ju vara 8 plan kanske. Om ni startar samtidigt vid Tilsen där på Sorts, möjligtvis. Om ni har åter så kommer ni samtidigt dit, men men varje division har en egen bas där mellan basen så att säga, va? Ja, bra. Så röd division i Tilsar på 9007. Bana 06, ja. Och blå division i Tilsar Gudauta på 33, va? Och gul division bana 12 på Sekuni och svart division grupp 1 Sekuni bana 12. Så jag bedömer inte att det ska bli så kritiskt. Däremot så kan det ju vara, det skulle kunna bli kritiskt uppe på Majkopsan. Där får ni vara beredda på att det blir lite lösningar. Ni kanske får visa, kanske får klart direkt mot LB och kan gå på Tilsen direkt, och ibland kan ni få klära er mot plats först. Och sen får ni en utsväng på någon kurs och sen Tils, och vi får hitta på lite för att få separation. Men jag tänker, hur gör vi med uppdelning då? Inför landning? Ja, jag tänkte att gruppchefen drar ut sin grupp i god tid när han anmäler, när han lämnar kanal 1 kanske. Ja, men perfekt. Och börjar anmäla där. Och sen det är väl vettigt att alla anmäler när de är på LB då. Eller blir det mycket chatter då, tror jag. Kan bli mycket chatter. Det är lite, det är synd att vi inte har, vi kan inte köra radarkolonn i och med att vi inte har någon riktig. Ja. Ingen jaktradar. Men för att man kan, annars kan man ju köra en sån där klassisk, det blir kanske lite lång uppdelning, men annars kan man ju lägga sig en 360 och skicka ut en och en varje gång man är liksom på rätt håll i varvet. Men då blir det väl två minuter mellan flygplanen. Det blir inte mycket. Ja, precis. Men tanken är väl att gruppcheferna brukar kunna tajma det här ganska bra faktiskt. Mm. På vägen. Så. Och sen så om man, jag tänkte så likadant när vi ligger och mellanlandar där. När man ropar upp där, då vet man ju vad som, då vet ju alla vad som händer lite. Vart alla är. Vi får se. Det är skitbra. Kör AFK. Håll 550 så blir det lätt att hålla avståndet. Ja, precis. Ja, ska vi köra? Hur ser det ut? Pontus, startar du server? Ja, jag fick svara. Och spaningsgruppen då är nere i svart. Ja, Lasse. Hej. Hej. Ja. Gärna grattis. Har du fyllt år? Ja, det var ett tag sedan. Ja. Jag vill, man ska inte i min ålder bli påminn om sina födelsedag. Ja, så åker vi. Ska vi upp korban också på kanal 1 när vi kommer upp i luften? Eller ska vi, det är ganska, eller ska vi åka direkt till? Vi, efter start så anmäler du till kanal 1 som är Kobran. Ja, just det. Okej. Okay. Ja. Och så lämnar vi den. Du lämnar ju den när vi börjar och delar upp oss för tid. Ja. Som vi är på. Jag tänkte det med separation att kör vi med 600 så kan man ju i princip bara koppla in AFK. Kommer ner till 550 så får man separation. Ja. Man börjar med den som är längst bak och så. Gallo börjar och sen Packesam och sen vinst. Ja, då, om man gör det med någon sekunds mellanrum, då får man ju. Ja, just. Ja. Så rullar ju den ut från Mach 055 i lugna ro.
genom 500. Jag gjorde en testlandning på så kom jag och det var till sen den stod mitt inne i halva banan in, men hoppas att det är fel. Mm. Jag testade också lite grann, men då var det ju som det blev, vet du. Jag, även om jag ropade upp så tändes det inte. Men när vi körde på servern förra torsdagen, då funkade det. Ja, okej. Okay. För då flög vi natt då, men när jag provflög det, då gick det inte. Nej. Det är konstigt. Vi får sikta på något billigt. Mm, men nu har jag ställt bilar där så att nu har vi lite lyser på det. Det kanske blir för lätt. Copy. Ja, det är inte mycket annat att göra än att... När vi är på väg in så tar vi separerar god tid bara så att man får tid och flyga på instrument och man inte bara hoppar över från bandflygning in på instrument för sent, va? Mm. Ska vi tanka? Jag tänkte om vi tankar fullt så blir vi väl tunga att landa. Just det, vad det skulle jag ju sagt. Vi har ju 60% nu med tank. Ja. Det blir ju 80% på i DCS. Och antingen så kör vi det hela vägen upp. Om ingen behöver göra omdrag eller sådär. Eller så tankar vi ur lite och tankar upp. Det är upp till dig hur du vill göra. 80% det går ju att komma ner. Men däremot om man gör AFK på vägen in, va? Då går, den tar ner farten ganska mycket och nästan till stående läge, va? Mm. Om man väger för mycket. Mm. Vi får se, det bästa egentligen är att flyga med manuell och som gas på drag. Ja. SF-arna har vi längst ner som är i listan som vi ser där. 35 hade jag, eller? Ja. Ja. Men vi kan väl 32, 35 och 37 och 39, värsta Saab-gruppen. Ja. Och vi kan ju ta och ligga kvar på Discord och undvika att prata för mycket på Discord. Så försöker vi. Ja, kör bara radiosnacket mellan. Ja, just det. Vi står på den lilla norra plattan. Och gul står på den långa södra plattan mitt över. Åt väster. Och där. Ja, när vi kommer dit och ser. Det var kul med att testa lite med lite SFR också. Ja. Och start på när var det? 08. Ja, ja. Ja, ja. Jag vill bara hoppa in i maskinerna då. Då får vi se hur det ser ut. Ja. Så ska vi se att vi funkar allt. Oj, den måste jag ju nollställa. Knäblock. Test 4-4. Vi kör full belysning, va, Lasse, eller hur gör vi? Ja, det gör vi. Mm. Det är fint upp ovanför. Okej. Okay. Får ta det efterhand, helt enkelt. Vi ser L-9014. Där startar vi 0. Jag är inte inne. Tar ett tåg innan han kommer in. Ja. Radiocheck. Gul 3 halv.
Vad sa de bränslet, Patrik, där? Jag har 85% där. Får Lasse bestämma om han vill tanka ur eller om han vill... Det var Lasse. Ja. Nej, vi kan räcka 80%. Det är inga problem med det. Däremot får man vara som sagt försiktig med AFK på vägen in. Vet att köra manuellt gaspålag. Ja. Den är vi lätt hänga, va? Och sen när man kommer in så vill han lätt dra på för mycket besättning också. Mm. 80% sa du? Ja, det är 60% fyllt. Ja, just det. Så det blir 85 tydligen. Så vi har ur lite då. Men tar ni 60 i DCS eller? Som den är laddad eller hur gör vi? Ja, vi tar det som den laddar med tycker jag. Ja, okay. Ja, då fyll 60 då. Okay. Om du har tankat det. Jag har inte in min maskin. Ja, men 60 blir 85 alltså. Ja, precis. Indikerat 85 ska vi ha. Nu syns ju inte SF-skinnet. Varför är mörkt? Åh, syn. Varför är det en där? Svart. Det är ett fort där då. QF Erik på just det. Banan 1012 här är det där vi ska landa. Så det är i stort sett samma. Ja. Vi har samma via spetsen 1013. De här höjderna som står där, de stämmer. Så efter Sukumila sen när vi startar bana 12, ja. Då blir det ju vänstersväng och så får vi klättra upp nästan till 2000. Ja, just det. För att vi kommer gå över berg lite öster om det. Ja, just det. Ja. Vi måste upp lite högre. Sen kommer vi gå ner till 1100 där vid bro. Eller något. Och sen om att ta upp där. 1100 mer. Där ska vi se. Ni satt 90.05 och 99.09 på 11, eller vad? Ja, jag gjorde... Det är ju 90.05 på 11 redan, va? Stämde det för dig? Bana 22 ska du ha där. Och sen 99. Jag kommer switcha till L2 när det lastar. Det står bara 0 på banagräns på mig. Men jag ska nog kolla. Köra så om stickan. För jag har tryckt in en massa grejer. I knäblocket där i planet där. Om du tar upp det så står det vilka banor vi ska tillsa på. Ja. Bana 12, jo, 0, det, 9, det, ja, det har jag koll på. Men det får bli rätt med... Victor 42, anmälan. Ja, precis. Ja. 2. 3. 4. Victor 42, motorstart. 5. Det är väl bra. Så landar vi på... B2, jag lägger 90.09 på B2. 8. Motor. 90.09 eller 99.09? På LS L-mål måste du lägga det, va, Lasse? Du kan inte lägga det på B1, va? Nej, jag lägger det kan lägga det på B2 och så lägger du det på L-mål. Ja, just det. Ja, just det. Så det kan du göra manuellt, ja, om du vill. Men den ska redan ligga där egentligen. Ja... och 90.05 har jag på L2 också. 99. Ja, men den blinkar, va? Den växlar väl? Gör den inte det? Ta och lägg. Du kan ju byta luften sen till efter start så kan vi sen. När vi startar så kommer så går vi till regulering 90.05 manuellt. Lika bra. Ja, men jag knappar in 99.09 på L2. Lite köpt. Tack så mycket med 4 för startbana 0. Och 09 var det, va? 90.09. Ja, det är 99.09. Ja, då får du den köra. Ja.
Mycket med det här. Det är mycket. 07 banan där, ja. Vi står där, ja. Bana 12, ja, okej. Okay. Ja. Ja, då är jag redo. Men ska vi inte snacka med tornet där då? Vad hade vi för tills? Vad hade vi för till riktning på 05 sen? Vad sa du? 22. Ja, 22. Bara 22. Lägga in där. På L2 om ni har det, eller om ni än gör det sen när ni har. Så vi tillsar på 12 på sekundet och tillsar på 22. Så där då har vi att hoppa där, så lägger vi LS där, så. Men vi har ingen trafikledning här och så. Jo, här på. Ja, Victor Schiff, du är i Tallek. Elias ska vara här. Han pratar ju inte. Ja, för riktning på tillslandningen. Tillslandningen på. Det är 12, ja. Och om du tar trycker på L-mål och så tar du vana gräns och då får du trycka en gång till, då får du se den här. Det är klart här. Just det, så får vi 14 Adam. Mm. Hörde ni Elias? Ställer du upp vana 0 om Nej. Man älskar. Det var inte alls. Mm. Ska jag kolla med honom? Ni startat motorn? Nej. Nu hörde jag kobran där. Han kanske håller på att starta upp. Ja, ja, ska se här. Och, ja. Tänk om man flyger och är tom. Vad rör det han mellan? 12. 2. 3. 4. Okej, svart 1 motorstart. Så har du motorstart nu, Lasse, eller? Ja. Ja. Är det 5 följd, alltså? Är det 5 zon 3, 3, 2, 1? Och 3, 2, 1 och 10. Fastighetan väl klara. Svart, 4 redo. 3 redo. 2 redo. Tornet från Victor 32. Victor 32, tornet. Victor 32, tack så mycket från gula plattan. Victor 32, tack så mycket för starten 07. Vänstigen 07. Hur känns det med dubbelhörning? Gruppen är den vi håller på med. Är det bättre där från tornet?
Viktor 11, Tommy. Viktor 11. Ja, Viktor 11 med 4. Ska taxa för 08. Gruppen Viktor 11, ni är nummer 2 på stan. Taxa till vänsterplats på 08. Jag har fattat, Viktor 11. Gruppen Viktor 32, vänstervägen 07. Gruppen Viktor 32, vänstervägen 07. Dubbel transmission. Viktor 32, vänsterut, klart starta. Viktor 32, vänsterut, klart starta. Gruppen gul förbindelse. 3. Roten gul 4, motstånd. Sätter 2-4, anmäler klar. Så att vi är redo. Det är klar. Full gas. Vi kommer om 3, 2, 1, nu. Alla roten är så 2, 3, 2, 1. Gruppen Viktor 11, klart ställa upp 07. Viktor 11, klart ställa upp. Kutasi, gruppen Viktor 78, klart för taxi. Gruppen Viktor 78, taxa till vändplats, bana 07. Vändplats 07, gruppen Viktor 78. Gruppen Viktor 32, klart lämna kanalen. Tackar, Viktor 32, kanal 1, kanal 1. Viktor 32, anmälan. 2. 3. Kobra från Viktor 32. Amen.
4. Rutten Victor 26 K1. Victor 32 K-band tar in stund. Ja, Victor 32 här och vi är på väg mot Sokol och kommer strax övergå kanal Adam Sokol. 32 ryfade. Victor 32, kanal Adam Sokol. Victor 32, anmälan.
Victor 35 på LB. Victor 37 på LB. Victor 39 på LB. Victor 37 etablerad för tills. 39 etablerad för tills. 35 etablerad för tills. Kumi, roten Victor 78, inflandning, kryssande 20 km från flygplatsen. Victor 37, avstånd 5 km. Gul 4, anmälan. 3. Victor 32, patient LB. Victor 37 håller till vänster. Victor 37 håller till höger. Taxa till norra Arnhemdan igen. Roten Victor 78 vid LB på Sukumi för tillsatt. Victor 37 på taxiväg mot
västra bana. Viktor 77 etablerad på Tills. Viktor 78 tycker vi är etablerad på Tills. Bana 12. Har Viktor 32 denna banan. Mackanen från Scanfox Filsen, den leder en ganska högt in. Tackar för den. Vi tankar när vi är uppe i väntläge på bana. Jaha, så vi kör ut och vänta. Ja, vi kör ut hela vägen ut. Ska vi se. Ground crew. Jag kan köra först där och så gör vi alltihopa där uppe istället. Victor 78, final. Jag kör förbi er här nu. Då går jag också ut som tvåa igen då. Ja. Ja, jag tankade precis nu. Här kom den 32 som är lansen. Valde du den med... Nej, det fanns ingen kvar. Mer. Nej, jag fick den. Vad sa du nu igen? Var det 60 eller 80? Tankar
Ja, vi tar 80 då på när man väljer. Välj 80. Välj 80, men då får vi 105%. Ja, men det är lika bra, det är för att vi vet aldrig vad som händer på. Ja. Ja. Du ryker lite. Ryker jag? Jag går på... Ja, det är den gamla motorn. Jag springer in på mässan här bara lite snabbt. Ja. Ja. Ja, de har taxfri här borta. Jag köpte sist av här. Det var jävla billigt. Vi ska få flotta lämna månaden. Där så. Ja, och står i väntläge här då, så. Ja. Och parkerar. Väljer tankar. 80%. Där, så har vi lite. Alla kommer i samtidigt. Ja. 80. Ja, och ska vi säga då på flighten här då. 90.09 på. Där så. Ut så. B3. Ja. Här ska vi upp på lite höjd emellan. B4, B5. Ja, vi svänger... vänster och stiger till 2500 meter. Ja, och då är det ingen idé att ställa om till QF Erik på landningsplatsen ändå. Nej. Och vi ska landa på B6, ja. Mm. B6. Då är jag tillbaka. Okay. B6. Det finns inte med, utan den lägger vi in sen då naturligtvis, ja. Och... lägger vi en trycker på LS så. Eller LS 90. Ska vi taxa fram Gallo eller vart är du? Jag är precis bakom dig. Vi är klara, va? Ja. Nej fan, jag måste göra om mitt för att jag den läser 22 mil där nu hit så. Ja, jag tar det runt. 99. Fick jag in på LS igen. Ja, men jag har 22 mil till L1. Ja, just det. Kolla vad ni har till bro då. Och så lägger vi in 90. Bro har jag. 14, 15, 16 och en halv mil. Ska se, ja, 16, 17, kurs 305, vi står lite olika nu då. Ja. Ja, B3, ja, 16 och en halv mil till B3. Ja, ja, men det stämmer. Däremot, när jag trycker på L så får jag inte in rätt distans, men skit jag i. L-mål menar du, eller vad? LS, SKU. 22 mil har jag till L. Ja, det hör jag med. 90.05 lägger jag på L-mål där. Så. Men du kanske har satt in stickan upp och ner, Lars-Erik. Så att han tror att du startar i fel ande. Men jag skiter i det. Men vi åker till B3 i alla fall sen efterhand. Mm. Och kursen till B3 är 300 grader, va? Det stämmer väl? Ungefär. 302 eller något. Ja. Och är alla tankade och klara? Mm, ja. Svart 3 är bakom er just nu. Svart 1. Ja, Victor 32 ställer upp bana 12 så god. Han får väl leda oss sen med så fall med. Ja, vi har ju en sån också. Just det. Ja. Och jag ställer mig till vänster på banan här.
svart 4 redo. Victor 32, kanal 1, kanal 1, kanal 1. Victor 32, ambulans. 2. 3. 4. 2. Kobran gruppen Victor 32 på afton, höjd 2500 meter, inget plan. Gruppen Victor 32, Kobran och radarkontakt, klar egen navigation, Kronhelge i området, 1013. 1013, egen navigering i området Victor 32. Kobran från Victor 72 önskar sjunka mot LB för landning på Majorna.
Victor 92, K-ban, klar inflygning via LB, bana 12, skifta 09, Adam. Klar inflygning via bana, på bana 12, ja, och skifta till kanal Adam. Skifta. Victor 32, K-ban. Kom igen. Victor 32, trafikinformation, egen grupp. Gudalsa, nu klockan 9 och Stockholm. Dubbeltransmission. Egen grupp startar på Gudalsa nu klockan 9 och Stockholm 10. Har jag fattat att vi har iskat lite efter? Visst, vad är det för väljning av 5? Viktor 42, komma. Victor 42, kom. Ja, Victor 42, trafikinformation, egen grupp på klockan 3, avstånd 7, höll 2500. Ja, det är uppfattat.
röd 7 kommer in på vår position, ska se om jag kan ta kort. Tack. Gruppen Victor 72 anmälan. 3. 4. Kobrang afton. Gruppen Victor 72, vi har startat. Så kom vi och gå på färdplan. Gruppen Victor 72, Kobrang har lagt på egen navigering till den riktiga området 2013. Fortsätter på egen navigering 2013. Kobrand från 32.
32, kom on. Vi har tappat bort ett flygplan Victor 35, datafel. Kom on, det är upptattat. Blir kvar där så kommer jag passera på vänster. Ja. Gruppen rör sig med Majkop kanal Adam. Majkop Adam skift. Och kommer att stänga av Majkop. Och 77 och 78 från 72 bekräftat när jag skiftat till kanal 05. 77 bekräftar.
Viktor 11 från Viktor 72. Viktor 11. Vilken fart har ni? 056. Copy, då drar vi av lite. 77, 78, vi drar av lite. Och sätter på kanal Adam Michael. Gruppen riktigt 32 tar ut avstånd. Victor 32 ambulans. Viktor 32, Amelan. 3. 2. Majkopp, gruppen Viktor 32. Viktor 32, Majkopp, radarkontakt, klar mot LB 22, QF Erik 992. 992, klar mot LB, bana 22 och vi är 3 flygplan. Vi är Viktor 32, Viktor 37 och Viktor 39. Det är uppfattat, Mike och Paul. Viktor 42, Norman. Viktor 21, LB. Viktor 21, fortsätt inflygning. Viktor 21. Viktor 42, tornet. Viktor 42. Viktor 42, ny klarering, styr 360, 1000 meter bibehållet. 360, bibehållet. Och Viktor 21, bana 22, klart landa. Viktor 21. Klart andra och etablerat. 21. Viktor 26 på natt. För information har vi Viktor 24 på klockan 11:30 avstånd 1. Ja, vi har ingen visuell kontakt och jag passerar LB1. Är det uppfattat, Viktor 26? Fortsätter i tangenten ut från LB1. Ja, men nödruten Viktor 26, klar inflygning bana 22. Klar inflygning bana 22, Viktor 26.
Riktar 29 tar ut avstånd mot 26. Riktar 21 avstånd 10. 21. Viktor 24, bana 22, klart landa. Det är klart, bana 22, klart att landa. Jag har inte fått ILS till sen. Jag uppfattat. Viktor 26, du tror 3 varvet framförvarande på avstånd 5 framför dig. Säg inget till för Viktor 26. Du tror 3 varvet, du har framförvarande 5 km framför dig. Ja, det är uppfattat, nummer 3. Viktor 26. Och Viktor 29, klar inflygning, bana 22. Viktor 29 mot 22. Och Viktor 21, bankkontakt på 200 meter. Och Viktor 21, klart handla. Klart handla, Viktor 21. Bycop, Victor 29, tillslåsning 20 km, bana 22. 29. Och upp en Victor 42, klart sjunka, klar mot LB 22. Klart sjunka av mot LB 22. Och där fick Victor 24 låst. 24, ja. Avstånd 3. Viktor 26, vi har kontakt med bana 22. Viktor 26, bana 22, klart landa. Klart landa, Viktor 26. Och Viktor 24, vänster ut i banan då. Ja, tekniskt, det är klart. Mike och Viktor 29, bankkontakt 120. Viktor 29, klart landa. Viktor 26, landa vänster sida. Viktor 32, passage över LB. Viktor 32, klar inflygning bana 22. Klar inflygning bana 22, Viktor 32. Och roten Viktor 26, vänster länk. Vänster länk, Viktor 26 och vi lämnar nu. Viktor 37, väldigt. Och Viktor 37, nummer 2 i varvet, klar till sin flygning, bana 22. Viktor 32, klar in flygning, bana 22. Och Viktor 39, nummer 3 i varvet, klar in flygning, 22. Klar in flygning,
bara 22, Viktor 79. Och Viktor 29 du fattar. Och Viktor 44 tornet. 47. Tar du kort inflygning? På väg mot LB. Är det uppfattat att du är på väg mot korta LB? Jag har en grupp på final framför dig, så du får nu göra en 360 då. 44, ut ur LB. 44. Viktor 37, avstånd 20. 37. 37, 37, fortsätt inflyg. Viktor 32, utreda tills landningsplan. Viktor 32, bana 22, klart landa. Bana 22, klart landa, Viktor 30. Viktor 39, etablerad på tills. Viktor 39, 1 och 3 på finalen, har du kontakt med framförvarande? Ja, ta kontakt. Viktor 39, bana 22, klart landa. Klart landa, Viktor 39. Viktor 37, bana 22, klart landa. Viktor 42, lättar åt 43, LB. 43, klart till sin flygning 22. Klar in flygning 22. Viktor 42, LB. Och 42, klar inflygning 22. Klar inflygning, Viktor 42. 44, LB. Och 44, har du kontakt med framförvarande? Svar ja. 44, klar inflygning 22. Och Viktor 46, LB. 46, klar inflygning 22. Klar inflygning 22, 46. Viktor 37, bana 22, klart landa. Viktor 37, klart landa, avstånd 15, landningsklar. 37. Viktor 43, har du kontakt med Viktor 42 på klockan 10? Negativ. Ja, Viktor 43, avbryt landningsklarering, styr 260. Vad sa du, styr 260? Ja. Avbryt klarering, du är för nära där. Uppfattat. Och Viktor 43, klar mot LB 22 igen. Vi öppnar röda, standarden. 2. 3. 4. Viktor 43 är klar mot LB 22. Ja, ge mig en rad där heller. 43 styr 360. 44 fast sken. Viktor 32 lämnar banan. Viktor 46 etablerad för tid. Varför är det? Viktor 42, bana 22 klart landa. Gul 4 anmälan. 3. Utav tornet så har vi gruppen Viktor 11, avstånd 30 till LB. Viktor 11, klockan är 22. Make up Viktor 74, 25 kilometer från LB. Viktor 42, bana 22, klart landa. Klart landa 42. Viktor 46, klart landa bana 22. Klart landa 22, 46. Viktor 44, bana 22, klart landa. 44, klart landa. Och Viktor 43, klart till sin flygning 22. Klart till sin flygning bana 22, Viktor 43.
på rutten Viktor 78, klar mot LB 22. Erik 992. Klar med LB Viktor 78, QF Erik 992. Och gruppen Viktor 11, QF Erik 992. Viktor 37, Viktor 39, vänster ut till södra plattan. Viktor 37 lämnar på västra plattan. Går det bra? 37. Och Viktor 42, vänster ut länken. Viktor 39 lämnar banan. 39. Viktor 35 kommer in för tillslandning, bana 22, avstånd 50 km. Viktor 35, radarkontakt, styr 280, 1500 bibehållet, QF Erik 992. 280, 1500 bibehållet, Viktor 35. Viktor 43, styr 020. 020, Viktor 43. Viktor 11, svänger LB. Viktor 11, klar till sin flygning 22. Viktor 46, lämnar vi längre. 46. Och 44, vänster utlänken. Vänster längre. Viktor 14, bana 22, klart landa. Viktor 18, etablerad till. Viktor 18, klar till sin flygning 22. Viktor 14, mic up. Viktor 14. Viktor 14, bana 22, klart landa. Bana 22, klart landa. Flygning etablerad. Och Viktor 18, bana 22, klart landa. Mic up, Viktor 78, LB. Viktor 78, klar inflygning 22. Klart inflygning 22, det är 7. Viktor 43, höger till 040. Höger 040, Viktor 43. Copy. Ground power is now on. Hej Kopp, Viktor 15, tills etablerad, bana 22. Viktor 15, du är nummer 2. Låt repetera. Viktor 18 på rad. Viktor 18, du har fattat flyg banriktning stig till 1000 meter. Viktor 15, du är nummer 2 på finalen, framförvarande 2 km framför dig. Och Viktor 11, bana 22, klart landa. 11, klart landa. Och Viktor 15, bana 22, klart landa. Mike up, Viktor 77, LB. Viktor 77, klar inflygning 22. Viktor 14, lämna banan. Viktor 15, landningsklar. Viktor 15, klart landa. Mike up, Viktor 78, etablera på tills för landning. Viktor 15, har du kontakt med framförvarande? Nej. Viktor 15, dra på. Viktor 15, dra på, ja. Men, Viktor 15, det blir pådrag. Avbryt landningen, styr 2.0. Viktor 15, avbryter landning. Och Viktor 15, styr 2.7.0, stig 1000 meter.
270 meter utanför. Viktor 43, vänster till 220. Det blir intressant att se. Vänster 220, du bör... Jag blir fast. Blir under. Ja, okej. Okay. Mike of Viktor 77, etablerad på tills. Viktor 77, fortsätt inflygningen. Vad har vi diffrag på väg? Viktor 78, du är nummer 297. Svar nej. Ja, det är bra bild. Viktor 35, höger till 020. Höger 020, Viktor 35. Viktor 18, höger till 010. Viktor 18. Jo, det är, jag tycker det är ganska lugnt ändå, va? När vi väl... Ja. Vi hade en roll idag. Nej, men som är... Det är ju inte... Och Viktor 43, har du möjlighet till tillslåsning? Yes, det har jag. Viktor 43 är klar till sin flygning, bana 22 och avstånd 30. De här ska vi flyga med nu i början på nästa vecka. Ja. Viktor 77, bana 22, klart landa. Det kan vara fler som i spaningsgruppen som flyger samma kärle. Viktor 15, höger till 0-1. Det är spännande. Höger. Låt repetera igen. Höger till 0-1-0. Höger till 0-1-0, Viktor 15. Våra kärle har nummer på fenorna. Och Viktor 15. Eller på vingarna menar jag. Ja, just det. Låt landa, och så har vi modell 58 i axelhulset alltid med oss. Ja. Den var ju till för att skjuta sig själv i skallen. För den var ju... Man hade ju ingen... Den var perfekt inom en meter. Jag tar han till. Jag hörde inte. Slå. Det var som babblar. Mark upp sig igen. Du har klart sjunkit till 500 meter, QF Erik 992. 500 meter, 992. Viktor 35. Ja, det är lite babbel. Vi ska försöka hålla käften nu. Ja, ja. Viktor 35, klar mot LB 22. Klar mot LB, Viktor 32. Här. Mm. Nej, det är lugnt. Jag uppfattar att han sa min siffra igen. Ja. Det. Snyggt har slått här. Viktor 18, klar mot LB 22. Klar mot LB, Viktor 18. Och klart funkar. Viktor 15, klart sjunka mot LB 22. Klart sjunka mot LB 22, Viktor. Ordning på den där gröna. Viktor 77 lämnar banan. 77. Så är det där gröna. Ja, på dimman. Och Viktor 77. Var det grönt? Nej. Nej, där är det grönt. Viktor 78 vänster ut vänken. Han är med när jag lämnar banan. Det är följligt den var. Ja, Mike och Viktor 35 etablerar på tillslagning på 22. Avstånd 22 km. Viktor 35, fortsätt inflyg. Viktor 43, klart landa. Ja, 43, klart landa.
Jag är i stort sett snart på final. Ja. Vi ska leda dig till rätt parkering. Ja, tack. Hur tyckte du då? Vilken 78 lämnar banan? Barnkontakten nu, Lasse. Jag fick väldigt ganska sent, men det kom på rätt ställe. Jag tittar. Ja, okej. Okay. Jag såg den också väldigt sent, men jag fick en brysk manöver så var den kontrollerad. Så. Jag tyckte att det var väldigt lugnt och stilla jämfört med Sokomi. Mm, lite lugnare här. Ja. Här kunde man liksom flyga ner till minima utan problem. Mm. Ja, jag kom på nära igen. Ja. Ja, jag kom in väldigt lågt också så jag fick dra på ganska mycket i slutet. Jag gick nog ganska sakta in. Det var därför. Men det är ju rejäl separation som gäller alltså. Jag känner ju. Det var förlag så jag kunde skymta lyset på Lasse. Men det är nästan för nära då. Nu. Ja, egentligen skulle man göra 360 så plocka in i taget va. Men ja. Det är stockningar kanske. Ja. Vi är ju spaningspiloter. Vi flyger som vi vill. Ingen som har med det att göra. Mm. Vad skönt. Viktor 35, bana 22, klart att landa. Nej, passar Viktor 35. Viktor 18, detta blir rätt till. Viktor 18, bana 22, klart att landa. Nej. Försvann. Du försvann. Vad hände då, Winst? Det blev samma igen. Samma igen. Gick på 43, vänster ut länken. Vänster ut på länken, för till. Samma fel igen alltså. Vadå? Ja just det, med Tony. Ja. Vad sa du? Säger du, du sänder live? Mm. Make-up etablerat. Ja, jag bara... 22 kilometer. Vi går upp. Ja, vi går upp till... 15, fortsätt inflygning. Så det sa du, va? Fortsätt inflygning, Victor 15. Och Victor 18, vänster länken. Men det är bara skoj, för där var man ju tvungen att vara på tårna för att hänga med. Mm. Ja, han har landat så fick jag connection timeout. Precis, det hade varit inte bra. Ja, det var andra gången. Viktor 15, klart landa. Klart landa. Idag var det väldigt bråkigt internet. Lars-Erik hann aldrig fram till er. Jag hann att landa men sen bröt internet ner. Ja, taskigt för dig. Ja, men jag kom ju fram. Mm. Nej, det var inget bra. Svajigt nätverk.
Jag inte om fick för fel på navsystemet, men det löste sig i alla fall. Det är väl något som man kan beteckna med den korta benämningen SBS. Vad sa du? Tror du det? Jag tror nog det. Jag vet inte. Nej, för jag har... Jävligt dålig fart på nätet. Men du får ju trampa med på pedalerna. Inte bra koppling. Jag trampar ju sin i helvete på vägen till det. Jag vet inte, verkligen. Ja, jo. Jag tror inte jag landade sist. Nej. Nej. Det var... Full fart. Jag ska dra ur den här mediaomvandlaren här sen när jag har lagt på. Bortom. Det har inte hänt förut, du? Någon gång. Men det är väldigt, väldigt sällan. Ja. Men jag märkte detta i förrgår också. Då fick jag starta om den här medieavmålan. Då fick jag full fart sen. Är vi alla stilla? Vi väntar på nu. Vi är alla uppe. Ja. Jag har postat TackView i filen. Jag vet inte om vi vill ni titta på en sån idag eller ska vi bara gå igenom grupperna? Och så kan var en titta själva eller vill vi... Rådet, hur funkar det för er med Tills och överlag? Nej, men generellt sett så funkar det väl ganska bra tycker jag. Det var väl röd 4 tror jag det var. Du får flika in om du vill. Men ja, du... ja men precis. Jag kom ner. Den damp ner alldeles för tidigt innan banan började. Jag vet inte varför. Jag tyckte jag följde S hit. Men... Var det på Sochi eller? Ja, både och faktiskt. Både och? Ja, okej. Okay. Det är nog mer användarfel än materialfel. Ja, okej. Okay. För att det, nej, men i övrigt så funkar det ju rätt så bra. Det var ju lite svårt med separationen ända in på banan i första landning. Men annars så, nej. Det var okej. Okay. Tillägg. Ändrat Q för Erik. Ja. Ja. Men det gick jättebra.
Ja, det gick rätt så bra. Snygg formation hela vägen. Jättebra var det. Mm. Något mer där? Nej. Ställan då? Rörde 5? Ja, nej, det är bra övning där att hålla på och knappa lite och byta baser och radio och grejer. Så vi hade väl koll på läget, tycker jag. PO har lagt ut några jättefina bilder så på Nosey på som man tog. Mm. Så att, ja, det är Facebook. Nos Facebook. Ja, okej. Okay. Jag ska lägga ut lite mer. Mm. Men alltså, vi gjorde ju så, nämligen hade vi kommit överens om att på av som 30 så jag till så andra roten gjorde en 360 med 45 grader. Medan vi gick in och så delade upp och så. Det funkar bra. Mm. Om ingen annan har något. Ja, blå 1, Steve. Har vi Steve? Nu. Ja, det var snygg formationsflygning och alla skötte sig. Jag hade i första tillslandningen så fick jag väldigt sent att börja sjunka. Så det var väl mer sjunkbombsanfall än inflygning och landning. Men det gick ju att lösa. Men nej, jag tycker det har väl funkat bra. Inga problem. Alla har skött sig. Vi hade väl sista landningen här var det fel bana inställt för tilsen. Men det löste vi med lite radarledning. Mm. Ni hade ju inte så, ni kom ju nästan rakt in på 33 där. Ja. Det stämde med höjder och allting för er också. Nej, vi steg betydligt högre för annars hade det gjort ont. Okej. Vi steg 500 meter till för att komma tillräckligt över. Mm. Ja, kanske var klokt. Mm. Eller då sist då vi hade ingen, var det någon mer där? Eller nej. Då är det Ola då. Gulle. Är Ola kvar eller har? Jo, jag är kvar. Vi hade ju teknikstrul. Jag hade teknikstrul hela tiden och har haft så att jag släppte iväg mina två andra kamrater så att men sen kom jag iväg sent om sidor och anslöt på dem efter en studs bara på Tsukumi. Sen fick jag teknik eller ramla ur igen servern när vi började närma oss B5 så att jag startar igen med kära här så att jag är på tills nu på 22. Du hade slott och McAnnon där. Ja. Hur gick det för er då? Ni flög hela rutten eller? Ja, det gick fint. Det gick jättebra. Första tillställningen var vi kom vi ganska långt till höger. Men och kanske lite högt. Och andra gången så kom, eftersom jag tog lead, så vet jag inte om det var programmerat så att han hade ett nummer under mig så han kom innanför och landade före mig. Men det gick ju bra. Vi fick ju ledning ner så. Ja, är klar. Ja. Det gick bra, det var kul. Ja, då har vi Scandifox då. Svart 1 som var spåningsvigarna då. Ja, tillsen på Tsukumi är livsfarlig. Den är placerad alldeles in på banan. Så följer man tillsen så landar man i andra banändan. Så att det är inte rekommenderat att använda tillsen på Tsukumi. Jag hade lite strul med navet, men alltså skickade iväg de andra för med landning så kom gick bra. Och landningen på Maikop gick också bra. Vi tappade bort vinst som hade fel på en, fick lite strul på datorn. Jag tyckte väldigt bra ledning av trafikledningen, jättebra. Det är faktiskt underbart att ha en trafikledare när vi flyger de här flygningarna. Mm. Ja, det var tacksamt Elias. Ja, alltid lika roligt. Vad tror ni då? Hade det
funkat utan banljus på märket, tror ni? Eller? Jag hade inget banljus när jag landade på Mycop nu. Mer än de vanliga. Mm. Så, men det funkar bra. Ja, så kommer inte att rekommendera, som sagt. Det är väl en bra backup om det inte funkar med ljusen. Ja, så det var så jag kände. Det är hellre det att alla ser hur man ligger i fel och att man kan lära sig lite. Jo. Än att man kraschar eller något på grund av att... Mm. Men det här kanske man behöver göra ett par gånger om året i alla fall. Ja. Lite bättre nätverk. Ja. Mm. Mm. Du fick kanske nätverk med ä. Ja. Det stod väl vid grillen och flög. Ja, det också. Nej, jag blev så trött. Men jag kom ju upp. Jag kom ju kapp. Sista gänget. Ja, vi hade ju till och med fixat en parkeringsplats åt dig. Ja, men det bröt ihop så fort jag hade satt flygplanet så stängde det av igen. Är det någon som vill titta på TacView eller? Vi var väl klara så långt? Gärna. Vi kan titta lite snabbt på... Vänta, vad är det här? Det där är fel, va? Måste vara fel fil, va? Så. Där, var det Stellan som är först ut, eller? Ja, jag tror vi var först. Jag vill se en uppfattning om hur alla rör sig här. Just det, där går vi ut på. Ja, det låg och väntade och släppte in ner och så tog jag. Oh, wow. Så börjar alla till så här då. Så var vi blå här, nej. Där. Ja, vi är mackan när de kommer in efter oss. Ja. Mm. Att Hilsen tyckte jag själv var lite lurig på. Nej, det har väl aldrig kommit ner på minimiväder. Mm. Jag ska se när alla startar upp här med lite höjd.
Den kommer vidare och så kommer gänget från Gudata. Där. Vi är sista, va? Förutom Bullet. Ni hade 1100, ja, ni gick lite ni startade upp lite högre och sjönk sen, eller? Ja, vi steg snabbt upp där jag till 2000 nästan. Börjar vi närma oss här då? Det var kul att se en översikt i alla fall hur alla rörelser var. Mm. Elias, vad tyckte du att sa du något förut eller? Skitkul som vanligt. Alltid roligt att sitta i tornet mer. Det var hyfsad det ordning på allt i alla fall. Ja, ja, hur bra som helst tycker jag. Verkligen. Ja, var vi. Du får... tänker ni som har flygit tills i verkligheten, ni får lära mig vad ni har haft för terminologi och sånt egentligen. När och var kommer, alltså får man en klarering mot LB? Mm. Ja, då får man får, i det här fallet skulle vi få LB höger. Höger man benämner dem precis samma sak som downwind, så att säga. I det här fallet är det LB höger vi går på. Just det. Och LB, alltså, det är väl det enda. Som inte är som... Annars så var det så. Vi sa till normalt när man passerar LB. Och sen brukar man säga till på som 10. Just det. Men en landningsklarering kan komma när som egentligen... Ja, när som egentligen kom den inte förrän efter 10. Nej, det är då som... Nej, men det är sånt är bra. De brukar vänta med den till dess att man var... Hade passerat 10. Det... Ja, men du behöver inte ha... Mm, tack för Olof. Tack för det. Nej, men för allt sånt är ju det är både roligt att veta och det är kul, det höjer ju inlevelsen också om man. Ja, det höjer känslan att alla skärper sig och gör hyfsat riktigt. Det är riktigt. Mm. Och kör det. Om du alltså har man någon, om du anmäler att du är på LB, får man då en ny klarering att man är klar inflygning, klar tillsinflygning eller så, eller är det? Ja, jag för mamma fick klar inflygning då. Ja, du fick klart mot LB, alltså LB höger banan 22 då, och sen anmälde man LB och då fick du klart tills. Ja, precis. De delade på det så. Och sen var man, när man fick låsning på bägge kanalerna så att säga, så anmälde man att man var etablerad. Och någonstans där sen kom landningsklareringen. Ja, just det. Ja, men perfekt. Tack. Så att de gjorde det i moment kan man säga. Först klar mot LB, sen klar inflygning och sen klar landning.